Vi skulle bestämma också K och M. Så i den här nu då. Vad säger jag? Så K är lika med negativ 7. Och M är lika med negativ 4. Och här. K är lika med 2. Och M är lika med negativ 9. Och här. K är lika med 4. Och M är lika med 6. Och här. K är lika med negativ 3. Och M är lika med 8.